på veckans mail. Hejsan Robin, är du teknisk? Hälsningar, Sefik. Tjena Sefik, alltså tyvärr så är jag inte så teknisk. Därför blev jag väldigt glad att vi hade en datorkurs på jobbet i veckan. Slutligen då, mailsystemet når ni via startikonen. Jag rekommenderar er att byta lösenord ungefär var 5:e månad. Frågor på det? Jo, jag undrar, eller jag har en kompis som undrar ifall det är tillåtet att besöka så kallade vuxensidor på jobbdatorn, om du förstår vad jag menar. Jag förstår vad du menar och svaret är nej, det får man inte. Jo, eller min kompis undrar och då, går det att se att man har varit inne på sådana sidor? Syns det så att säga? Ja, det gör det. Allting loggas. Okej, då ska jag hälsa min kompis det då. Det syns. Sorry.